Hej alla, gör någonting om jag är så här lite småfjantig eller? Om jag är för fjantig via Facebook, säg via mig, via chatten och allting, så bättrar jag mig via Facebook. Så ni vet så kan ni bara mejla och säga om jag är dryg eller sådär. Ja. Ja, skitsamma. Det var allt för mig.